Tjena, ursäkta om det är lite dåligt. Idag åker vi hem. Jag sitter just nu i bilen. Jag vet inte om ni... Ja. Där borta. Jag hade den kameran på. Jag tror inte ni kan se. Jag ska försöka ta ett kort på min mobil. Så. Nu vet inte jag om ni kan se den här bilden. Där borta är det fint och inte fint. Och typ vet inte jag om ni ser så bra nu för nu blir suddigt, men här är det fula vädret på gång. Så jag raderar så att jag inte tar en massa plats. Hej då.